Spända, försiktiga, tungt beväpnade. Under hela natten och dagen har polisstyrkor stoppat varenda bil som rört sig på vägarna i Östergötland. Ja, jag kan säga det att vi är ju alla bestörta över vad som har hänt. Eftersom vi vet att vapen har förekommit i samband med det här brotten som har skett, så är vi försiktiga. Hur försiktiga? Ja, så pass mycket som behövs för att inte äventyra ytterligare förluster. Över 100 poliser från flera polisdistrikt deltar, förstärkt av den nationella insatsstyrkan från Stockholm. Vägspärrarna kombineras med rörliga patruller som söker av områden främst kring sjön Sommen. Det började igår eftermiddag. Östgötabanken i Kisa rånas av 3 maskerade män med automatvapen. Vakten hade en k-pist riktad emot gatan och alla bilar som då passerade. Och även en hel del bilister som kom lite för nära, de följde han då med vapnet. Under rånet lyckas en man som vill vara anonym smygfotografera rånarna från bara några meters avstånd. Ja, nu i efterhand kommer ju rädslan och vad som kunde ha hänt, som sagt. För att just då när det hände så kände man kanske inte det så farligt. För då var det mer att man ville göra sitt jobb. Men nu när man vet vad som har hänt på andra platser så kommer ju skräcken och oron här. Att om någon skulle ha uppträtt som rånarna känns sig hotade, då kunde det ha blivit riktigt farligt här nere. Alltså. Blommor och blodfläckar på landsvägen utanför byn Alexander vittnar idag om dramat och tragedin en timme efter rånet. Närpoliserna Olle Borén, 42 år, och Robert Karlström, 30 år, dödas i en regelrätt eldstrid med rånarna. Med hänsyn till den bild och den beskrivning jag fått så ser det ut som att det kan betraktas som en ren avrättning. Den tredje rånaren, som skottskadades och fördes till sjukhus, förhördes, identifierades och anhölls i natt, misstänkt för grovt rån och mord. Men trots en av de största polisjakterna i svensk historia är hans kumpaner fortfarande på fri fot. Och flyktbilen, en vit Toyota Avensis, har inte hittats. Jag vädjar till allmänheten i Kisa, i området söder Kisa, i Alexander, om att höra av sig till vår tipstelefon. Även om man tror sig inte ha gjort en nyhetstagelse som är värde, så kan den faktiskt vara ett värde i det pussel som vi håller på att lägga.